Jag är som sagt var en tidigare beräkningsbiolog som nu har förfallit till filosofi. Och eftersom jag försöker då ta efter min omgivning så försöker jag ju också hålla föredrag där bara vifta med händerna istället för att visa data och slides och evidens. Men eftersom jag blev presenterad att jag skulle ha en bra presentation så ja, jag tänkte plocka in en bild. Det här tornet, det är tornet på Green Temple College där de tidigare hade sitt observatorium. Det fungerade inte så där jättebra på grund av tidigare nämnda molniga skyar plus dessutom naturligtvis ganska mycket stadsljus. Så det flyttade sedermera till Sydafrika och blev en del av då det här nätverket av observatorier som tittar på södra stjärnhimlen. I förgrunden så har vi vad som är den nya matematikbyggnaden som speglar det eller ett moln. Och vad man inte kan se här vid sidorna är ett gammalt sjukhus, Radcliffe-sjukhuset, som numera täcker en hel kulle till öster om Oxford, men nu har tagits över av oss i filosofiska fakulteten. Oxford är en intressant miljö. Strax bakom mitt kontor, på baksidan av ett förskräckligt fult köpcentrum, så finns det en liten plack som meddelar att på den här platsen låg klostret där Roger Bacon upptäckte den vetenskapliga metoden. Det kan debatteras naturligtvis, var det Roger Bacon som faktiskt utvecklade den vetenskapliga metoden? Och man kan diskutera ganska mycket av vad som står på placken, och man kan diskutera ännu mer köpcentrets utformning. Utifrån fronten av våran byggnad, från mitt kontorsfönster, så tittar jag ner en lite vacker trädgård där en viss professor Tolkien ibland brukar sitta och skriva. Det är väldigt lätt att få väldigt mycket historiens vingslag av det här slaget. Om man skulle sätta upp små historiska plaketter i Oxford så skulle man ju täcka varenda mur. Och naturligtvis Pembroke College där Tolkien satt och skrev, ja, det grundas ju bara 1624, så det är ju bra mycket nyare än New College och det är ju rena barnet bland collegen. Om man då vänder sig in i vårt kontor istället och tittar på whiteboarden så hittar man typiskt diskussioner om superintelligenta maskiner. Logiska kalkyler hur man håller sagda superintelligenta maskiner på mattan. Några överslagsberäkningar om mänsklighetens långsiktiga utveckling i framtiden och riktigt hållbar utveckling över den närmsta triljarden år. Plus då lite de här vanliga diskussionerna om ja, hur kan vi analysera de här frågorna, några kemiska formler från nanoteknologin och så vidare. Kort sagt, vårt kontor må vara omgivet av historiens vingslag, men det är ganska futuristiskt som det är. The Future of Humanity Institute är en aning udda fågel. Vårt primära mål är att förbättra mänsklighetens framtid på riktigt stor skala. Och vi menar verkligen på största möjliga skala. Och principen vi går efter är ganska mycket, ja, vad är det viktigaste problemen? Kan vi göra någonting åt det? Eller kan vi hitta någon annan som kan göra någonting åt det som vet mer än oss? Det här är ju i grund och botten en filosofisk grundfråga, men den leder ganska snabbt över naturligtvis till praktiska frågor. Till exempel har vi ganska skarpa argument, anser vi, att existentiella risker, hot mot mänsklighetens överlevnad, verkligen har en moralisk tyngd som går före i princip allting annat. Okej, vad kan vi säga om dessa risker? I synnerhet de som beror på teknologiska fenomen, eftersom vi nu måste göra uttalanden om teknologi som kanske inte existerar än, där vi verkligen vet att vi inte har tillräckligt mycket data. Vilket leder till fantastiskt intressanta kunskapsteoretiska frågor om hur vi kan resonera väl om sånt. Inklusive naturpraktiska frågor och hur ska man göra rationellt beslutsfattande. Men det kommer också över till väldigt mycket praktiska ting, vilket gör att vi lägger näsan i blöt på ganska många av de andra fakulteterna och frågar ut biologer om små tekniska detaljer i syntetisk biologi eller trakasserar astronomerna med en del beräkningar. Det intressanta med det här institutet är att vi använder ganska udda metoder, för vi är metodologiskt sett väldigt flexibla. Jag är förtjust att köra olika former av simulationer. Det är ganska få andra filosofer som gör simulation, det finns några. Men jag delar kontor med en ekonom som kan göra ekonomiska analyser. Vi använder mer statistikprogramvara än någon annan del av filosofiska fakulteten och så vidare. Ganska ofta är våra trick, och det är ett enkelt trick, det är att vi gör en kvantitativ liten utflykt för att lösa kvalitativa problem. Det kanske inte är så viktigt hur stort värdet av x är i den 10 decimaler som att är det mycket eller mycket, mycket större eller mycket mindre än 1. Det här är de metoder vi använder. Vi provar många metoder. Vi har folk från väldigt olika discipliner, matematiker, ekonomer, datavetare och så vidare.
Och det här producerar en del intressant forskning, en del av det kanske till och med användbar. Och vårt resonemang är väldigt mycket att ja, om vi har spenderat en massa energi på den här frågan och vi kanske lyckas ändra på sannolikheten att mänskligheten dör ut med en tiondels procent, då har vi definitivt spenderat vår tid bra. För mänsklighetens värde är så pass stort att ja, jag fixar en tiondels procent eller en hundradels procent. Ja, det är fortfarande värt hur många forskningsår som helst. Så frågan här handlar lite om den sociala miljöns betydelse för förnyelse. En fråga är ju då den interna miljön här, hur relaterar den till omgivningen? För Oxford har ju en del märkliga strukturer. Det är ju då ett collegebaserat universitet. Egentligen så är det ju då ett kluster. Det startade ju med att det var ett oxvad där man hade en boskapsmarknad en gång i tiden. Och sen flyttade några munkar dit och sen började de få lite extra pengar genom att utbilda ädlingar söner. Och så tog det där över stan lite grann. Och resultatet är att vi har en massa college. Och kanske lite svag central organisation. Vi har dessutom något som heter Oxford Martin School. James Martin gjorde sig en förmögenhet på 70- och 80-talet och när man väl har en egen ö i Bermuda, ja, vad gör man då? Ja, man kan skaffa sig vit katt och börja försöka ha ihjäl James Bond eller så försöker man rädda världen. Så han donerade en herrans massa pengar till Oxfords universitet och tillräckligt mycket för att alla sa, ja, gör vad du vill. Så han satte upp det här interdisciplinära institutet som ska försöka just jobba på de största frågorna. Så det är en massa olika forskningsgrupper som ska nätverka ihop. Vi är en utav dem. Ibland är det naturligtvis enklare att nätverka än andra. Vi kan tala med alla, medan stamcellsfolket har lite svårt att komma på vad de ska säga till oceanfolket. Det intressanta med den här klustereffekterna är ju naturligtvis det att det här gör att man kan låna talanger på spännande sätt. Det har tidigare nämnts en del just om det här med arbetstillfällen och automatisering i framtiden. Många av er har säkert hört den där siffran om att 47% av alla jobb i framtiden är hotade. Den kommer från en rapport som Carl Frey, som för övrigt också är härifrån, skrev, och han är ekonom, skrev ihop med Michael Osborne som är då reader i datavetenskap och statistik hos oss. Det intressanta är just att man kan låna talanger på ett mycket enklare sätt. College-systemet fungerar delvis genom att tvinga ihop folk över middagarna så att de måste diskutera över disciplingränserna. Å andra sidan, historiskt sett så har väl inte Oxford utmärkt sig för att vara transdisciplinärt särskilt länge. Bara det faktum att olika professorer talar med varandra över middagar garanterar inte att man får särskilt intressanta resultat. Så en intressant frågeställning är naturligtvis det här med tradition och nyskapande överhuvudtaget. Och den engelska kulturen, den är ju ganska förtjust i sina traditioner. Har man gjort någonting två gånger så är det tradition och kan inte ändras. Delvis tror jag det här har varit ett överlevnadsdrag. Ön har blivit invaderad utav galler, av romare, av saxare, av normander och så vidare och så vidare. Och typiskt sett är lösningen, ja, ni får behålla alla era gamla institutioner. Vi lägger bara på våra som styr ovanpå. Så i framtiden kanske vi alla är liksom ett gruppintellekt av cyborgs, men så länge drottningen är kvar så är allting frid och fröjd. På Port Meadow får fortfarande Oxfords fria män beta sin boskap. Kommunen har länge försökt åtgärda detta. Den enda ändringen i regeln har varit att kvinnor också har rätt att låta sin boskap beta. Och domstolen har klart och tydligt sagt att ja, det här meddelandet då från Wilhelm Erövrar att de får göra det gäller fortfarande. Det här leder ju naturligtvis till att Oxford också fungerar på samma sätt. Lång tradition, man lagt på nya nivåer hela tiden. Jag brukar beskriva det lite som ett korallrev. Och det här tror jag är förklaringen till varför man kan göra nyskapande saker inom en så pass gammal och traditionstung institution. Det är så att säga som ett korallrev finns det ganska många håligheter där färgglada fiskar kan överleva. För i grund och botten så har vi ju det här problemet med flexibilitet versus stelhet. Det gäller egentligen både inom biologi, det gäller inom organisationer, det gäller nästan överallt. Om man vill uppnå bra forskning och bra utbildning så måste man vara kreativ och man måste vara flexibel. Upptäcker man att en student behöver något annat så bör man ändra sin utbildning. Upptäcker man i sin forskning någonting annorlunda än vad man hade väntat sig så bör man kanske följa upp den riktningen.
Det här gör naturligtvis att man måste kunna ändra sig och vara flexibel till en väldigt hög grad. Problemet är naturligtvis att struktur är nödvändigt för att vara effektiv. Vi behöver intellektuell stringens så att våra resonemang faktiskt håller ihop. Vi behöver mekanismer för felkorrektion eftersom vi är ganska hopplösa som individuella varelser på att tänka rätt. Vi behöver peer review och metoder att märka att våra resultat är fel. Men på en djupare nivå naturligtvis så behöver vi en trygghet så man vet att man kan fortsätta med ett projekt. Vilket ger en långsiktighet, därav frågor om finansiering, men också ett institutionellt skal som gör att man någorlunda vet att man har ett skrivbord man kan arbeta vid. Problemet är naturligtvis att utan struktur så blir allting totalt avhängigt tur eller om någon råkar vara individuellt väldigt talangfull i att leda en grupp eller lösa problem. Men blir det för mycket struktur så börjar flexibiliteten gå förlorad. Och det här är väl en ganska vanlig sociologisk observation att det händer i rätt många situationer. Flexibiliteten är flyktig och strukturen å andra sidan, genom sin natur, tenderar den att stanna kvar och den tenderar att växa. För det finns ju människor som upptäcker att de kan använda strukturen och bygga till den. Och sen är deras lycka kopplad till strukturens framgång så de kommer att försvara strukturen. Och regler, ja det är ju praktiskt med universella, allmängiltiga regler istället för att försöka avgöra allting från fall till fall. I synnerhet om dessa fall är väldigt komplexa som det ofta är inom forskningen. Så man skapar en generell regel och sen behöver man följa upp om den fungerar och då vill ha en mätmetod. Och ganska snabbt händer det att man börjar bry sig mer om mätresultatet än målet med att mäta. Så resultatet blir att kärnverksamheten på sikt alltid hotas och trängas ut. På sätt och vis är ju det här exakt vad ett korallrev är, trots att det är byggt ut av skalen av korallpolyperna som inte finns kvar, men den kvarlämnade mängden skal skapar en annan intressant miljö. Jag tror att det är samma sak med Oxford till viss del. Vi har en struktur som är så pass löjligt komplex att det faktiskt finns utrymme för flexibilitet, inte avsiktligt. Det är högst oavsiktligt. Helt enkelt att den ineffektiviteten som vi ganska ofta ser i det engelska samhället tillåter intressanta flexibla saker. Nu kan man ju ställa sig frågan, skulle vi vilja att hela världens alla universitet funkade som Oxford? Och jag tror ganska entydigt svaret är nej. Det vore inte särskilt lyckat. Även om man hade resurserna och på något sätt magiskt sätt genomföra det, så är det här ett sätt att lösa det här flexibilitet och strukturproblemet. Det finns andra och det troligtvis kommer vi behöva uppfinna nya, för vi har ganska många intressanta utmaningar att möta här. Så akademiskt entreprenörskap är något som intresserar mig. Jag har sett en del exempel. Oxford Martin School representerar en lösning. De går in med tillräckligt mycket pengar för att rucka på reglerna. En annan lösning är som många av de australiensiska praktiska etiker som jag känner som helt enkelt har utnyttjat det faktum att den australiensiska rättframma kulturen gör att de kan ignorera en massa av de engelska kulturella normerna och bara gå och göra någonting. Det fungerar inte alltid i längden, men man kan komma undan med väldigt mycket med det. Och de har varit ganska framgångsrika. Och jag tror att det finns andra intressanta möjligheter här. Eftersom vi har utmaningar, både i termer av att vetenskapliga komplexiteten har gått upp så pass mycket att man måste ha en enorm mängd information för att komma fram till något, eller skapa komplext multidisciplinära grupper. Vi har en globalisering som gör att man dels konkurrerar mot resten av världen, men också kan rekrytera eller låna intelligens från andra platser. Och att vi har olika teknologier som tillåter nya former av samarbete. Det gör att vi förmodligen kommer att behöva göra ganska mycket experimenterande med nya sätt att genomföra forskning. Jag är personligen väldigt övertygad om vi ser ett bra exempel i våra närhet på FOI. Och det är bloggen Less Wrong. Den började med att en bekant till oss, underbarnet Eliezer Judkowsky, hade blivit, han höll på med först med artificiell intelligens, sen med frågan hur gör man den säker. Han inspirerade väldigt mycket av Nick Boströms bok. Och sen insåg han, jag klarar inte av det här, jag är inte tillräckligt rationell. Och han och hans närmsta krets började fundera på hur gör vi oss rationellare. Och det här ledde till att de skapade en liten community som har vuxit enormt. Vi har nu en rationalitetsrörelse. Och den har sina sidor, ibland kan man undra om det inte finns lite sektvarning. Men det mest intressanta är att de alltså har en community som inte bara lär dig hur du kan bli rationell, saker om kognitiv bias och hur man kan hantera det. Utan också ha ganska utförliga essäer med korrekta litteraturreferenser och annat där de analyserar vad säger forskningen om vad vi kan göra åt det här.
Men också bakomliggande diskussioner i beslutsteori på en ytterst hög nivå, där jag faktiskt skulle säga att de ligger i forskningsfronten i en del avseenden. Det mest intressanta är att det här görs via sociala medier. Du får en status på forumet beroende på hur mycket du har postat och hur bra det är. Andra kan rösta upp och rösta ner dina kommentarer. Så med tiden kan du bygga upp naturligtvis ett reputational capital. Du vill inte säga allt för dumma saker, för då kan du förlora det. Folk blir starkt motiverade att fortsätta. Det riktigt intressanta är naturligtvis att den här kretsen, man kan se en del personer som utmärker sig, och det är inte allt för ovanligt att vi bjuder in några av dem att komma som interns eller delta på annat sätt i forskningen. Det är dels en intressant rekryteringsmetod, för vi har faktiskt sett vad de går för. Det är också ett sätt att få in folk som faktiskt inte kommer in ens in från den normala akademiska världen. En hel del av de som postar, de är entreprenörer eller dataprogrammerare i Silicon Valley. De är så att säga inte den normala gruppen som man väntar sig skulle bidra till filosofisk eller etisk forskning. Men vi får deras produkter. Det är möjligt att det här kanske är begränsat. Det är möjligt att det här kanske bara fungerar för vissa frågor. Vi vet till exempel i The Polymath Project att en del matematiska teorem låter sig bevisas och analyseras ganska väl av en grupp på nätet. Det finns förmodligen andra problem som är helt fel för det. Och vi står vid bara början utav att lära oss den här teknologierna. Vi kan konstruera virtuella institutioner. Men om vi 20-30 år är det ganska troligt att vi kommer att ha liknande saker. Virtuella forskningsgrupper, åtminstone inom vissa discipliner. Och vi måste också fundera på hur kopplar vi ihop de här till de existerande institutionerna. I viss mån fungerar vårt institut som en brygga. När vi ser riktigt bra insikter på Less Wrong så brukar vi tubba i författarna. Kan inte ni skriva ett papper om det här tillsammans med oss? Och till sist kanske vi efter mycket möda får ut en proper akademisk tidskrift så folk kan citera det och kritisera det på det normala sättet. Dessutom fungerar det som att lära upp folk om den akademiska metoderna. En del av resultaten lämpar sig förmodligen inte för den traditionella akademiska publikationen. Det är några av dem som är väldigt intresserade av att hitta nya former av publikation. Så, kultur. Nu har jag talat om några institutioner, men det är också värt att notera att även hur man relaterar och värderar har en stor effekt på forskning och dess förnyelse. När jag flyttade till Oxford var en av de presenter jag fick Kate Fox utmärkta bok Watching the British. Hon är en lokal antropolog och hon har studerat det märkliga beteendet av dessa udda engelsmän. Hon inleder med ett kapitel där jag förklarar hur man talar om väder. Och sedan en diskussion om hur man hälsar på folk så att båda känner sig lite awkward. För det är rätt sätt att göra det. Fortsätter med andra viktiga ämnen som vad gör man egentligen på en pub och så vidare. Antropologer skulle känna igen sig även om hon har skrivit en populärvetenskaplig bok. Men framförallt var det väldigt användbar för mig och jag brukar låna ut den till nyanlända från andra kulturer. Så man lär sig hur man använder den brittiska kulturen. Det är också nyttigt att vara medveten om sin egen kultur så man kan se att jag kan råka ignorera här eftersom jag råkar vara utlänning. Det intressanta är just att förstå hur andra kulturer interagerar ofta kan ge ganska bra roadmaps för hur man kan börja sätta upp förändrade relationer och sånt. Jag är ganska stor fan av Gert Hofstedes idéer med kulturella dimensioner. Han gjorde en faktoranalys på värderingar av massa folk i tidigt 70-tal. Och sen dess har det här blivit lite av en skolbildning. Så han fann att kulturer, inte nödvändigtvis individerna inom dem, men kulturer tenderar att ha värderingar som bildar ett visst spektrum. Individer kan vara ganska olika, men man kan så att säga se att deras medelvärde tenderar att följa. De första två dimensionerna skulle då vara maktdistans. Hur mycket är vi okej med att chefen har mycket makt över den eller inte? I Sverige har vi ganska låg maktdistans. Naturligtvis individualitets- och kollektivitetsspektrumet. Hur mycket handlar det om att individer kan göra saker eller hur mycket handlar det om vi, gruppen? I det fallet så är Sverige och England båda klart individualistiska länder. En intressant faktor han hade är osäkerhetsundvikande, samhällets tolerans för osäkerhet eller att situationen saknar regler. Och här handlar det just om, kan man gå in i ett område där det är oklart om det finns några regler, där ingen har sagt åt den att man ska göra det här. Och just när det gäller förnyande så tror jag att samhällets nivå av osäkerhetsundvikande är enormt viktigt. Man kan ge sig på inkrementella förändringar om man är osäkerhetsundvikande. Eller så kan man börja satsa på mer radikala saker. Det intressanta är ju att här handlar också om, kan man ignorera reglerna bara för att de är uppenbart korkade?
Som svensk är vi ganska okej med den tanken. Andra samhällen har det inte riktigt samma grad. Vi har också långtidsorientering, balansen mellan framtid och förflutna. Återigen, hur mycket får man ifrågasätta det förflutna? Hur mycket är långsiktigheten? Handlar det om en långsiktighet av det förflutna? Att vi måste hålla traditionerna igång i långsikt? Eller handlar det om att man ser fram emot framtiden? Som vi vill vara långsiktiga för att uppnå en framtid. Och en annan faktor som man lite olyckligt kallade maskulinitet, femininitet. Jag brukar kalla den Bamse-faktorn efter den klassiska Bamse-serien där det är någon sporttävling och det visar sig att vinnarpallarna är alla lika höga. För det viktigaste är ju inte att vinna utan att delta bra. Det är, Sverige är det mest feminina landet i hela hans undersökning, för vi tycker att det är lite obehagligt det där med tävling, att ha vinnare och förlorare. Elitismen naturligtvis är det andra, det är viktigt att vinna pallen är väldigt hög. Återigen, de här kulturdimensionerna påverkar ganska mycket vilken sorts förnyelse man kan ha. Man kan förnyelse inom alla, men det formas lite grann. Och man kan ju använda trick som vi gör. Vi lånar lite grann subkulturer ifrån Silicon Valley. Vi har goda kontakter mycket med entreprenörer, effektiva altruister, transhumanister och andra inom Silicon Valley. Vi har så att säga kulturellt kanske lite mer hemma i Kalifornien än i Oxford. Vilket gör oss udda inom Oxford, men gör att vi kan hålla på att förnya oss. Jag skulle vilja säga att min slutsats här, i den mån man kan dra någon slutsats från detta experiment med en forskningsgrupp med 10 personer, är egentligen att kultur spelar en ganska stor roll i formande, både forma oss och våra sammanhang. Men vi kan faktiskt välja att skapa en kultur, eller välja våra sammanhang. Och vi har medlen i ökad grad idag för att göra. Och det tillåter oss att förnya oss. Det riktigt intressanta är, kan vi också, i den mån vi kan skapa och kontrollera större institutioner som universitet och forskningsväsen, ge utrymme för det här skapandet och väljandet av kulturer. Tack! Stort tack Anders för detta som både i ord och i gester förkroppsligar hela idén om kultur och kreativitet och miljö. Ja, vad frågar man här? Är det någon som vill börja? Varsågod. Du har talat om en miljö här som är interdisciplinär, om jag har förstått det rätt. Du sa det mot slutet att det var 10 personer typiskt enrollerade här. Också för det är ett stort universitet. Så att denna 10-personersgrupp är trots allt ganska begränsad. Kan du ge något konkret exempel på projekt som ni driver? Ni har många projekt naturligtvis. En eller två? Så ett projekt som vi har drivit ganska länge naturligtvis att skapa en sorts vetenskap om frågor om säkerhet inom artificiell intelligens. Det här var något som naturligtvis har diskuterats löst ganska länge, men i slutet av 90-talet så var det några, till exempel Judkowski, som började ta upp frågan, men fortfarande på ett väldigt icke-formellt sätt. Så vi tog och skapade en forskningscommunity som handlade om det här. Vilket inte bara inkluderar oss, vi har också en del vänner på en del tankesmedjor på andra orter. Vi började ha ganska mycket interna seminarier, för de flesta anser ju att det här är väldigt udda och konstig fråga att ens fråga sig om. Det är lite som någon beskrev, det är som att oroa sig över överbefolkning på Mars. Vi hade dock skäl, fann vi när vi började studera här, att ja, det finns goda skäl att börja tidigt med det. Och vi har lyckats arbeta upp då dels vad vi anser ganska starka resultat, men också sprida dem nu, kanske mest då med Nick Boströms bok. Ett helt annat projekt vi arbetar med, som jag själv leder, handlar om systemiska risker med riskmodellering i försäkringsvärlden. I det fallet handlar det alltså om hur modeller och deras användning kan leda folk fel och skapa stora problem eftersom alla använder samma modeller. Så här har vi istället gett oss över och talar då med affärsfolket. Ett annat projekt vi hade var frågan om när går det att göra en fullskalig 1-1 kopia av hjärnan? Vad skulle krävas för det? Vad är det för vetenskapliga frågor som måste besvaras innan man ens kan säga om det är möjligt? Vi drog ihop ett litet seminarium och resultatet var att vi råkade skapa en forskningscommunity kring det här som har fortsatt oberoende av oss. Det här är då lite större projekt. I många fall är att vi försöker hitta frågor som är dåligt undersökta. Klimatfrågor är väl undersökta. Det finns tusentals människor som är mycket bättre än oss på det. Även om de är viktiga så kan inte vi bidra med något. Men en fråga som ingen har studerat, även en ganska kort studie, kan ha ganska stor effekt. Så vi är ofta intresserade av just helt understuderade frågor.
Ska vi se, då har vi Sven Jönsson och Andreas Berg i den ordningen. Sven Jönsson heter jag. Jag gillar verkligen din metafor här med korallrev. Lager på lager där fägrarna fiskar kan gömma sig. Och Storbritannien har ju, precis som Sverige, två stora korallrev. Oxford och Cambridge. Och efter att vi hade bjudit in det här till fysiografiska sällskapet så läste jag, tror jag, Economist att Oxford förlorar gentemot Cambridge. Och vad är det för några institutionella kulturfaktorer som gör att Oxford förlorar gentemot Cambridge? Det enkla svaret är naturligtvis, det beror på hur man mäter. Men jag är till exempel övertygad om att det är korrekt att Oxford är mycket bättre än Cambridge inom det filosofiska. Men de vinner i naturvetenskapen. Men i praktiken så tror jag, anledningen till att Economist tog upp det, och det är en viktig insikt, är att innovationsinfrastrukturen finns inte riktigt i Oxford på samma sätt som i Cambridge. Och det kan bero på att Cambridge haft en traditionellt lite starkare naturvetenskaplig hållning. Cambridge-folket hade mer vana att man kan faktiskt starta ett företag som kan bli någonting. Institutionerna insåg att ja, ibland kommer våra forskare ha patent. Resultatet är att man skapar ett system som gör det mer naturligt. Bolag växer upp. Klustringseffekterna går inte bara inom forskningen och universitetet utan också till industri. Oxford har inte varit lika bra på det. Vi kanske lite för mycket humanister har varit lite mer nöjda med att ja, det blev en bra bok. Oxford University Press trots allt har ett magnifikt stort campus och de kan ju sägas vara en lyckad spin-off. Men The Economist skulle nog inte hålla med, för ja, en publicist är väl trevligt, men det ska förändra inte samhället. Jag tror visionen att vi borde faktiskt ändra på allt är lite ovanligt. Vår grupp är lite unik genom att vi startar med att sitta ner och fundera väldigt hårt på ja, vad borde vi hålla på och forska på? Jag får hela tiden bannor av min chef för att jag forskar på för oviktiga saker. Och det är helt korrekt, även om han aldrig lyckas övertyga mig att sluta med mina oviktigheter. Jag tror att ha en kultur som säger det är inte bara att det kan bli något av det, utan det borde bli någonting är viktigt. Sen kanske man inte ska nödvändigtvis gå hela vägen till Stanford, där om du inte har en dotcom liksom halvvägs genom utbildningen så är du ingenting. Mer oviktighet, med andra ord. Smygforskning är ju suveränt viktigt. Absolut. Jag är mästare i det. Andreas? Tack. Det låter ju helt fantastiskt när du beskriver det. Och en fråga skulle kunna vara varför vi inte frågar alla andra. Hur kommer det sig att inte ni också börjar med att fråga sig vad är de viktiga frågorna? Vad ska vi forska om? Men det vet vi svaret på. Forskningen är inkrementell och den är stigberoende och den är institutionsberoende i alla möjliga bemärkelser. Och forskningsfronten ser väldigt specifik ut och man knuffar den ett litet steg framåt. Så min fråga är hur ni uppfattar konflikten mellan att ta er an de viktiga och stora och helt outforskade områdena och alla dessa institutioner som premierar att man traskar en väldigt väldefinierad stig och ser väldigt smalt framåt. Det lär ju inte finnas särskilt många journaler som heter Review of Issues Regarding Humanity's Future. Eller det finns det kanske. Inga bra än. Vi har haft diskussioner. Borde vi ha en tidskrift om existentiella hot? Och för närvarande så var konsensusen i den lilla grupp av människor som forskar det här att det är nog bättre att vi försöker tvinga ut våra artiklar i de vanliga tidskrifterna så folk inser att det här är en relevant fråga. Om 10 år kanske det kommer vara så pass mycket att det är en smart idé att ha den tidskriften. Men du har helt rätt, det finns en friktion gentemot de normala institutionerna. Jag är övertygad om att det är intressanta kommentarer när vi inte är i närheten på filosofisk fakultet om de där udda så kallade filosoferna som bara ser ut att hålla på att göra datasimulationer hela tiden. Men det största problemet är naturligtvis att tvärvetenskaplig forskning har svårt att få finansiering. I synnerhet abstrakt tvärvetenskaplig forskning. Det var inte så svårt för oss att ha det här försäkringsprojektet. Att ha ett forskningsprojekt som är specifikt om risker med artificiell intelligens, det krävde mer än en utmaning. Att få någon att finansiera, att tänka på vad är de viktigaste frågorna att tänka på. Det borde naturligtvis filosofiskt inriktad forskningsråd tycka vara det mest centrala man kan ge, men det gör de inte. Och här har vi det vanliga problemet, att hur definiera tvärvetenskaplig forskning på ett sätt som gör att det kan få forskningspengar. Så i England är det enklare att försöka hitta någon filantrop som ger en pengar och det har vi haft mycket nytta utav.
Men det är ju inte, hållbart. Alla institutioner kan inte drivas utan någon snäll miljonär. Tvärtom är det ju det att vi behöver se till att vi har ett system som kan hantera att folk kommer att hålla på med en del udda områden. Sen är det ju väldigt viktigt att andra håller på med, så att säga, brödfödan. Det behövs en ryslig massa molekylärbiologi och tämligen inkrementella saker. Helt enkelt därför vi behöver veta en himla massa data. Det handlar mycket om arbetsfördelningen. Vi sitter, så att säga, kanske på den mest abstrakta extremkanten. Men jag tror att det finns motsvarande saker även inom mer praktiska discipliner. Ta en sån enkel fråga som hur effektiv kan en bensinmotor bli? Det finns uppenbarligen rent termodynamiskt ett svar på det här, men frågans svar finns inte att hitta i litteraturen. Och en forskare jag kände, han försökte räkna ut det, så det här är svårt. Bilindustrin vet det till viss del, de har nog jobbat på det, men de tänker inte tala om det. Det är intressanta politiska vinklar, men för samhället vore det väldigt relevant att ha forskningsprojekt om det här. Men återigen, hur får du forskningspengar för abstrakt bilindustri? Till sist frågan, om det stod på plaketten över Roger Bacon att han upptäckte den vetenskapliga metoden. Vad kommer det stå om plaketten om The Institute of Humanity om 800 år? Om vi får... Det viktigaste kanske inte är vad som står på plaketten, utan att det finns någon som kan titta på plaketten. Vi skulle vara nöjda med att säga, de gjorde världen lite säkrare. Tack så mycket för den framtidsspaningen. Tack så mycket.